Nu. Nu ser jag att vi... God afton, kära tittare. För att skapa lite så här naturlig miljö så har vi för säkerhets skull diskmaskinen på lite bakgrunden, så här, lite miljöljud. För att vi kommer nu att ägna oss åt lite vanligt köksmusicerande. Vår kära vän Anders Ågren som sitter här, han har ikväll visat för oss en liten film om när Jokkmokks-Jokke skulle lanseras i Amerika. Detta gladde oss mycket och vi har därför bestämt oss för att med min mammas 1938 år inhandlade tramporgel av märket Philadelphia förlaget hylla vår kära och uppskattade tidigare idol Jokkmokks-Jokke med en liten melodi. Och samtidigt ett rungande grattis till Bertil som fyller år här. Ja, hipp hipp, ra, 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 ra. Bockar och tackar. Ja. Snabbt slut, men det gör man inte. Ja, vi måste få slut.